rullar. Det är då klart för startlopp 1. Ett utdragningslopp för ston, assistanskåren och Jessebox. 10 hästar startar. Och det är 100 meter kvar till start. De är iväg. Vi har mot ledning 3 Daydream. Länge utifrån kommer det snabbt 5 Unique Juni. Följs i andra spår av 6 Sahara Goy. Med sen i andra spår 4 Eva IH. Vi har invändig som 3Ds 9 Delina. Så pressar 6 Sahara Goy på ledande 5 Unique Juni. 6 Sahara Goy pressar och övertar ledningen. Följs då närmast av 5 Unique Juni. Vi har invändigt som 3 Daydream. 500 meter passeras på 14,3. Vi har som första i det andra spår. Där ser vi 4 Eva IH. Sen följer invändigt 9 Delina i andra spår. 2 Laura Vixie. Sen följer på innerspår 7 Melby Eyecatcher i andra spår. Följer 10 Inga in Heaven har sin rygg. 11 Skytten Lissl vi har sen på innerspår. En avslutande 8 Unreturned Love. 6 Sahara Goy i täten. Längden före 5 Unique Juni först i andra spår. Där har vi 4 Eva IH. Vi har nu en avancerande 2 Laura Vixie. Och vi har ett varv som baseras på 15,7. 6 Sahara Goy i täten. Fram i tredje spår 2 Laura Vixie. Ett varv till mål så får 6 Sahara Goy i andra spår nu 2 Laura Vixie. Sen följer rygg på ledaren 5 Unique Juni i andra paret utvändigt och 4 Eva IH. Vi har i tredje paret invändigt 3 Daydream i andra spår ser vi 10 Inga in Heaven. I det fjärde paret invändigt 9 Delina. 11 Skytten Lissl i andra spår. Vi har sen 7 Melby Eyecatcher och en avslutande 8 Unreturned Love. Vi har dem ute nu på den sista bort till långsidan 6 Sahara Goy. I andra spår har vi 2 Laura Vixie. Vi har fått en liten lucka sen till 5 Unique Juni. Länge ner följer på innerspår 3 Daydream. Drygt ett halvvarv till mål för 6 Sahara Goy. Snett på utsidan 2 Laura Vixie. Med som 3Ds följer 5 Unique Juni. Vi har sen fram via 3Ds spår 10 Inga in Heaven. Men in i slutsvängen nu igen längs ledning 6 Sahara Goy. Snett på utsidan 2 Laura Vixie. Sen har vi 5 Unique Juni. Med som 4Ds följer 10 Inga in Heaven. Men nu är slutsvängen in på upplopp. Vi har på innerspår 6 Sahara Goy, längden före 2 Laura Vixie. Vi har invända 5 Unique Juni. Vi är längre ut av banan 10 Inga in Heaven. Men mitt på upploppet är 6 Sahara Goy. Nu är 2-3 längdesledning närmast följd av 5 Unique Juni. Det är 6 Sahara Goy. Så närmast i andra spår 5 Unique Juni. Det hårdnar till en annan spår. Men vi har på innerspår 6 Sahara Goy.